Nu har vi lagt fram vår gröna budget och det känns ju lite extra skönt att kunna lägga fram en helgrön budget första för den här mandatperioden. Tidigare så byggde vi på den rödgröna budgeten som vi hade gemensamt med Socialdemokraterna och Vänstern. Men nu är det en rakt igenom grön budget och det syns också i form av ambitiösa klimatinvesteringar, stora järnvägssatsningar, en rejäl satsning på utbildning men också väldigt viktiga miljö- och klimatreformer. Sen gör vi ju de investeringar som vi tycker är nödvändiga för framtiden och som också många bedömare säger att det är där man verkligen kan skapa många nya arbetstillfällen. Till exempel handlar det om järnvägsinvesteringar där vi gör en satsning på 19,5 miljarder kronor under 3 år som går till järnväg, till kollektivtrafik och till cykelinvesteringar. Och där har ju regeringens finanspolitiska råd sagt att det är den mest effektiva åtgärden man kan göra för att få fler i arbete. Och vi vet också att det är investeringar som är nödvändiga att göra för att vi ska få flyt i tågtrafiken och fler avgångar och slippa stå som packade sillar på tåg och pendeltåg som vi har gjort tidigare vintrar. Så det är verkligen en investering som jag är väldigt stolt över att vi kan ha med. Sen har vi också gjort en stor investering på kvalitet i skolan där vi sätter 5 miljarder kronor till en kompetenshöjning för lärarna. Och där det också finns ett förslag om att man ska då koppla det till ett avtal på lokal nivå där man också får en högre lön när man genomför en kompetensutveckling. Så det är också kopplat till en lönehöjning för läraryrket. Sen har vi också mer viktiga gröna reformer. Vi satsar väldigt mycket pengar på att öka skogsskyddet, skydda värdefull skog som idag huggs ner i väldigt snabb takt och det är väldigt oroväckande. Vi har med en stor satsning på att göra klimatinvesteringar i fattiga länder som är på 1,3 miljarder första året och sen ökar den till 1,5 och 1,7 miljarder år 3. Och det är ju klimatinvesteringar som är nödvändiga att göra i fattiga länder för att de ska kunna få en demokratisk utveckling och en ekonomisk utveckling som är mycket mer hållbar än den vi har haft. Sen gör vi också ett förslag om att ändra rotavdraget så att det styr i en riktning mot att energieffektivisera fastigheterna. Så att man, om man kan visa att man minskar energianvändningen med 30% så får man göra ett avdrag för både arbetskostnader men också för materialkostnader. Så det blir mycket mycket bättre avdrag än vad det är idag för de som minskar sin energianvändning. Vi gör också så att rotavdraget nu med vårt förslag blir tillgängligt för de som bor i hyresrätter så att hyresrättsfastighetsägare kan också göra rotavdrag. Och det är ett sätt att få miljonprogramsområdena till exempel att bli, man kan göra energieffektiviseringar och rusta upp miljonprogramsområdena så det blir bättre boendestandard. Och där vet vi att det finns väldigt stora behov att täcka. I vår budget så har vi också lyckats få in en väldigt bra satsning på företagande och framförallt riktat mot små och mellanstora företag. Där vi sänker arbetsgivaravgifterna och riktar specifikt mot de små och mellanstora företagen. Och det är ju en reform som verkligen efterfrågas av företagarna själva, att de får sänkta kostnader. Sen har vi också lyckats att få med att vi sänker och slopar sjuklöneansvaret. Så att det är när anställda i småföretag blir sjuka så har idag arbetsgivaren får bekosta sjuklönen under de första 2 veckorna. Och det är en osäkerhet för många småföretag som man tycker är väldigt jobbigt att ha att göra med. Så där har vi nu lagt 2 miljarder på att ta bort den osäkerheten och göra det tryggare att vara småföretagare i Sverige. Slutligen så vill jag ta upp att vi också gör en rättvisereform där vi minskar barnfattigdomen genom att göra riktade åtgärder. Till exempel att vi höjer underhållsstödet som går till ensamstående föräldrar. Att vi får in ett golv i föräldraförsäkringen som går speciellt till de som nyblivna föräldrar som har väldigt låga inkomster. Och att vi också har en reform mot pensionärerna där vi höjer grundavdraget för de pensionärer som har lägst inkomster. Och de här rättvisebitarna finansierar vi genom att trappa av jobbskatteavdraget för de som har allra högst inkomster. Så har man över 40 000 kronor i månaden i inkomst så får man lite mindre jobbskatteavdrag. Man får betala lite mer i skatt varje månad. Och sen trappar vi av det ända upp till inkomster på 117 000 kronor per månad. Så har man högre inkomst än så får man inget jobbskatteavdrag alls. Och vi tycker att det är väldigt rimligt att de som har högst inkomster också får hjälpa de som hamnar i ekonomiska trångmål när ekonomin vänder som den ser ut att göra nu. Så det tycker vi är i linje med ett solidariskt grönt samhälle. Och om ni vill ha mer detaljer omkring den gröna budgeten och alla de reformer som är med här, det är många som jag inte har hunnit ta upp, så kan ni gå in på vår hemsida www.mp.se och där finns hela budgeten och massor med mer detaljkunskap att hämta.